Det var många som trodde att äntligen kommer någon som ska bryta januariavtalet. Mm. Och kraften har jag om jag hade velat det. Men nu sa jag ju faktiskt tydligt under partiledarprocessen att avtalet är ingånget. Det är inget avtal som ingås mellan Jan Björklund och Stefan Löfven utan det är avtal som ingås mellan partier. Och därmed så tycker jag inte att en enskild partiledare ska komma och ändra på ingångna avtal utan jag sa det tydligt, vi ska respektera det. Och jag tycker att avtalet fungerar bra som det är